Så, då har vi fått in en situation från studentverkligheten. Idag hade vi första basgruppen och jag såg verkligen fram emot att träffa alla nya och vår handledare. När jag kom fram till basgruppsrummet satt nästan hela gruppen där och pratade redan. Flera hälsade på mig när jag kom in och sen fortsatte samtalet. Jag förstod det som att de hade varit i samma grupp under mottagningen och redan kände varandra ganska bra. På rasten drog vi alla tillsammans till pressbyrån, men jag kände mig ändå lite utanför. De andra i gruppen verkar redan vara väldigt nära och jag vet knappt vad de heter. Ska vi se vad vi kan hitta på här. Situation. Ny basgrupp. Och den här personen ser fram emot det. Men i situationen när hon kommer då till basgruppen så lägger hon märke till att de andra har träffats. Och då kan O:et triggas att oj, de känner redan varandra. Jag kan skriva så här. Och då kan det bli en känsla utifrån utanför frågetecken. Är jag redan utanför? Och då kan jag känna mig rädd och så aktiveras det sympaticuspåslag. Så att vi har en situation som triggar någonting och sen är frågan då vad jag gör. Och då säger den här personen att de andra hälsade på mig så att jag blir inkluderad och jag hälsar själv. Men sen fortsätter jag att tänka på. Och det är ett beteende. Det här kan vara svårt när man börjar jobba med funktionell beteendeanalys. Att fortsätta att vara upptagen av vad som har hänt i O:et. Att tänka på att jag ligger efter socialt. Jag ligger efter socialt. Då får man initialt det här med att man tror att man håller på att handskas med ett hot, att det upptagandet är det här, att man gör det. Det är att hjärnan får en lite upplevelse av lättnad eller kontroll. Jag har koll på hotet, men det är ju inget egentligt hot, utan när jag håller på med det där så har jag låg närvaro i det som händer, för jag är upptagen av det jag tänker och känner. Och det kommer dessutom vara så att jag underhåller känslan av att vara utanför. Om jag då ska jobba med ett alternativt beteende i samma situation. Vi har samma situation och vi har den här triggern. Då är det ju, vad vill jag göra som på kort sikt får kosta för att jag vill bli en del av gruppen. Och då finns det inte ett facit för det här, utan det handlar ju om att hur ska jag börja närma mig? Och först kanske jag behöver närma mig själv. Att nu är jag utmanad, nu känner jag mig rädd, osäker och jag får impuls att det är hotande att jag ska ta mig härifrån eller få kontroll. Så först behöver jag närma mig själv. Nu har jag det svårt. Och sen hur ska jag då kunna säga att det är okej? Det är inget konstigt att jag får påslag, att det känns så här ovant. Och hur ska jag börja sen närma mig de andra? Och det där är så fint beskrivet tycker jag, att de andra hälsar men sen fortsätter de sitt samtal för de är ju redan inbegripna i någonting. Och att då fråga, hörni, jag lägger märke till att ni redan känner varandra, berätta, vad pratar ni om? Det kommer ju vara ansträngande att göra det här närmande beteendet. Medan när jag har ett påslag i O:et och det larmar, jag är utanför
så är det inget konstigt att man går in i fight-flight-beteenden. Det är väldigt viktigt att förstå det. Att det är naturligt och det är inte hjälpsamt. Utan om jag ska kunna närma mig, börja skapa sammanhang och bli en del av någonting. Det kan ju vara både kunskapsmässigt och grupper. Så kommer det vara ansträngande. Och jag kan aldrig bestämma vad andra ska göra. Utan jag kan bara träna på vad jag är beredd att göra. För att komma närmare.